Ja, en gång lundsbergare, alltid lundsbergare. Kamratandan, den är för livet. Det är ju eleverna som bygger den här traditionen. Och det är därför tror jag att lundsbergsandan är så stark. Och det märks ju, det syns ju på våra för gamla lundsbergare som kommer tillbaka efter 40, 50, 60 år. Tiden rör sig väldigt sakta på Lundsberg. Lundsberg har betytt, framförallt efter skoltiden, väldigt mycket av gemenskap. En trygghet, ja, en stor krets kompisar. Och det där är svårt att förklara, tror jag, om man inte har gått där själv. Och det märker man efteråt, vad det är för något. Jag tycker Lundsberg är som en tidsmaskin. Man förflyttar sig fram och tillbaka i tiden på något, på sin häpnadsväckande sätt. Jag bodde i hörnan där, jag bodde där borta. Man bodde varje år i olika rum. I början så var det här inne. Alltså. Här var det alltså... På den tiden så var det fyrpojksrum som det hette. Så var det lite större än här. När ljuset släcktes då första kvällen så grät man så här. Man tänkte, det här är hemskt, man längtar hur man grät. Sen grät man kanske nästa kväll också. Tredje dagen så tyckte jag var så kul som man inte kunde. Och när det var mittterminslov efter ungefär 6-7 veckor så ville jag knappt åka hem. Om de äldre ropade efter de yngre någonting så skrek de tarm. Sprang alla tarmar ut här. Och sprang man ut här och stod. Jag fick mycket stryk här, men det fick jag visst. Ränderna går inte ur för det. Det är ju inte så att personligheter eller personliga profiler fördärvas utav systemet. Det är snarare tvärtom. De härdas lite grann och så blir det ännu värre. Men det är över 60 stycken i familjen som har gått där. Det har jag glömt. Här är några väldigt viktiga kort. Alla dessa barn som har tillbringat sina mest formbara år på den här skolan. Och alla dessa lärare som har tillbringat större delen av sina liv här. Det var väldigt strikt och sådär. Många regler och mycket folk som jag inte kände. Så här. Lite jobbigt ändå. Lite ensamt. Får jag lov att fråga om du har fått några strafftimmar ännu? Det har jag fått, men ja, så här, man är inte direkt van att lägga sig typ i 10 och så här. Då får man några små saker. Nu står det, Epikuros filosofi studeras bäst hos romaren och så ska de fylla i Lucretius. Och så har han inte gjort det, så har han fyllt i Sokrates eller Platon. Vad borde hända med denne? Vi fyller. Det kan vara ett missförstånd. Man tror att det står romanen istället för romaren. Känner du till någon roman som heter Sokrates? Sokrates dödar Lars Gyllensten Jan. Känner till någon roman? Jag menar, det var hejsansvejsan. Men de som svarar fel, de borde väl sannolikt, borde ha minuspoäng. Tycker jag. Egentligen. Jag ska införa det ett annat år. Bertil Cavallin arbetade på Lundsberg i 37 år. Han bodde här i ett hus på skolområdet. Det sitter så mycket här i väggarna, på gott och på ont. Jag menar, här sitter väldigt mycket fast och det är bra. Men alla som har gått här har inte varit lyckliga. Det behövs ju bara några fähundar som tycker det är skoj att sätta sig på andra, så har de ju alla chanser att göra det. De flesta av oss har väl rätt mycket ondska i, och så får man en chans, och särskilt kanske i tonåren, så tar man den om man inte är påpassad av kamrater och av äldre. Det som sitter i väggarna kan bli svårt för den som inte passar in.
Lundsberg kan bli en mycket hårdhänt upplevelse. I aulan hänger rektorsporträtten. Alla rektorer fram till 1995 finns avbildade där. Men Anders Lundin, som var rektor 1996, fick aldrig någon tjusig oljemålning. Istället fick han lämna skolan under förnedrande former. Han blev otroligt kränkt. Alltså. Jag kan tro att det var väl att han ställde kanske krav på oss vuxna. Att vi skulle vara delaktiga mer i internatlivet. Och det var väl sådana saker som kanske inte var så naturligt att ställa då. När Anders Lundin kom på kant med Lundsberg förvandlas skolan med den fina stilen till en mobb, en pöbel, och elever urinerar på ett porträtt av rektorn. En julfest på något hem här, så ett fotografi på honom blir skändat, va? Där han själv deltog i en julfest med sitt barn och sin fru, där barnet ifrågasatt, får de göra så mot dig, pappa? Anders Lundin kan idag inte uttala sig om sin tid på skolan. Hans avgångsavtal tvingar honom till tystnad. Men situationen på skolan i slutet av 90-talet var ansträngd. Det var bra att Carl Filo kom dit för både honom och familjen, absolut. Men det var så mycket eftersläntare som hängde på och såg bara att de ville vara i närheten av den familjen. Det blev lite falskt. Det var inte lätt att hantera den situationen, för skolan var inte van vid det här. När Anders Lundin slutar kallas rektorsposten på Lundsberg skämtsamt för katapultstolen. Styrelsen där Mikael Wetje är ordförande får rykte om sig att lägga sig i det operativa arbetet, och nya rektorer börjar och slutar på skolan i stort sett varje år. En av dem var Stefan Kristoffersson. Det var ju mytomspunnet. Det är ju en miljö som få förunnade att få erbjudandet att söka. Men första tiden var ju oerhört spännande. Jag kom ju från en värld där skolan var offentlig till en skola som drivs i stiftelseform där då inte offentlighetsprincipen gäller. Betyg till exempel är ju inte offentlig egendom. När det gäller då skolmiljön så var ju den oerhört kompetent. Eleverna lyckades väldigt väl. De flesta lärarna var oerhört skickliga. Eleverna fördes fram till goda resultat. På de olika styrelsemötena så kom det ju upp om man skulle införa du-reformen eller inte. För att den var ju inte införd på Lundsberg, även om den är i resten av landet. Var det 1968? Stefans ansvar var skolan. Men det som fick honom att ifrågasätta Lundsberg var inte undervisningen, utan internatet. Tack gode Gud för maten. Amen. Det byggde ju på kamratfostran. Och där kunde det ske då vissa avarter när det gäller då beteendet gentemot varandra som i normala fall överhuvudtaget inte är accepterat av samhället. De äldre eleverna har alltid haft ett stort ansvar för de yngre. Stefan Kristoffersson upplevde baksidan av denna kamratfostran. Jag fick alltså berättelser. Vi hade vid några tillfällen elever som flydde sina hem då mitt i natten och var oerhört upprörda när någonting hade hänt. Det fanns alltså vissa göromål då som de äldre hade rätt att fråga de yngre att göra, till exempel klädvård eller annat. Och de här yngre hade då skyldigheten att se till under natten att det här blev gjort. Inför jul då så fanns det då någon sån här invigningsnatt där man hade rätt, de äldre, att tränga sig på de yngre i sitt boende. Alltså sådana saker som kan vara oerhört kränkande. Som ungdomarna upplevde. Och det är ju hemskt, alltså, för vissa av de här händelserna är ju kanske väldigt graverande även i deras framtid. I början av år 2000 fick Stefan Kristoffersson flera anonyma brev. Lärare, så verkligen inte någon aning om vad som försiggår, brukar prata om Lundsbergsarna som något fint. Att eleverna är så snälla mot varandra, visar respekt, tar ansvar och en massa sånt. I själva verket är det tvärtom. En natt kom alla äldre elever med raklade spurkar till de yngre eleverna och sprutade ner deras rum helt och hållet. Det utsatta fick sedan torka upp allt själva.